Vi är tillbaka i Olympiahall. Nacka och Kjell Svensson från svenska landslaget och Håkan Loob. Och de kommer tillbaka här. Och nu sätter vi alla tre vid spakarna på ena ändan av spelet mot den enda Agder. Och titta, då ska ni se vad som kommer att hända. Vi försöker det. För skojs skull, här har vi de tre. Där, det här är alltså mästaren. Och där sätter vi Håkan och där sätter vi Kjell. Och då du går ner på knä där, Oskar, och jag tar puckarna. Och så har vi ett spel här som gäller liv och död. Tre man mot en enda. Det är ganska mycket fingerfärdighet alltså med i det här. Är ni klara? Färdiga? Gå! Jag räknar. De blågula är alltså Agdors 1-0, gör han där med en gång. Se vad kvickt det går. Oj, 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 han är så snabb i fingrarna. Förlåt, jag skulle släppa den. Ja. Passa upp, passa upp. Vilka framstötar. Snacka om flipper här igen. Farligt, räddning. Målvakten, där var du med, Oskar. 1-0 fortfarande till Agdor. Och där 2-0. Center forward igen. Det är otroligt. Vilken fantastisk snabbhet. Om jag... Nej. Två noll. Nu. Och så ut på kanten där och så tillbaka in. Han håller pucken inom laget. Sen är det fantastiskt. Jag trodde inte att det skulle kunna gå. Men det gör det. Åh, långskott. Försöker Håkan. Det är alltså Håkan Loob som var tvåa i SM-slutspelet nu. Det är Kjell Svensson. Åh, 3-0. Det är helt otroligt. Att sådana kombinationer ska kunna utövas i den här farten på det här viset är ganska överraskande till och med för den som har sett en del spel, tror jag. Konstigt. Nej, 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 nej. Är det inte att se? Fintar du så? Ja, visst. Gör du det? Han höjer klubban och fintar, fintar, fintar hela tiden. Ja, där är den igen! Aj, aj, aj. Tack ska ni ha! Göran, där har du min... Tack ska ni ha, pojkar. Vi kommer igen så småningom när det blir mer ishockey. Tack för att ni kom så länge. Tack.